Hallå, hallå, Allsvensk Mings här. Välkommen tillbaka ska ni vara. Och det här är något helt amazing. LSPFR har precis släppts. Det har släppts för prick 23 minuter sedan. Och det här är första gången jag spelar. Så, jag har laddat, jag har fått modet igång. Och jag har absolut inte rört det. Jag har bara gått in i polisstationen och jag har kört därifrån. Jag har ingen aning hur det här kommer bli. Jag har inte, alltså jag vet att man kommer kunna göra lite olika saker. Jag har manualen precis bredvid mig här, eller pdf-en, documentation bredvid mig på min andra skärm här. Så för er som behöver hjälp med det här, läs dokumentet, för det hjälper verkligen. Så, okej, okay. Så vi kan bestämma vad vi vill vara, på vilka polisstation vi ska vara på. Och jag antar, wow, okej, okay, det här är skitcoolt, man kan till och med vara på FBI. Jag antar att det är typ säkerhetspolis, något sånt där sker. Det här är den här, okej. Okay. Men jag tycker, eftersom vi är mitt i stan just nu, så tycker vi ta den här för att börja med. Så kan vi köra något annat nästa gång. Okej, okay. Så. Vad ska vi ta för gubbe? Ta den. Varför väl uniform? Det är midsommar idag. Grabbar, det är midsommar idag. Skjorta ska det vara lätt. Accessoarer. Ja, men då tar vi den där allting liksom på. Ja, men det är bra. Okej, okay, gear. Ah. All right. Så antingen har man... Man kan inte kolla runt nu. Okej. Okay. Tycker vi går runt med den här då. Insignia. Ah, okej, okay, coolt. Tycker vi ska skippa den här. Props. Ej, grabbar, det där var ju coolt. Select and continue. Nu fortsätter vi här. Jag vet inte, jag är bara så jävla hypad här. All right, så. So, police cruiser. Police interceptor... Transporter, police bike, shift cruiser. Och där är de här snöbilarna, ja. Coolt. Unmarked. Vi tar en landning. Jag tycker vi börjar med kan du köra med Hydra också? Herregud, vad coolt. Okej, okay. I alla fall, vi börjar med vår police cruiser. Det är CPI antar jag då. Siren. Ja, så jag vill ha ju siren. Extra. Ja, den vill vi ha lätt. Jag tycker vi tar med den här platta. Man ser inte så bra dock. Det här är liksom första liksom exemplaret. Så om det är något fel så kan man inte riktigt klaga på det. Eller jo, man ska ju klaga. För då blir det bättre. You're now on duty as a police officer. Oh my god. Häftigt. Okej. Okay. Så. Vi kollar på mig istället. Nej, jag har till och med en... Oj! Pff. Sorry mannen. Jävlar vad coolt. Det här är häftigt. Det här var min screenshot, perfekt. Nu jävlar kör vi. Vi reparerar den där bilen, ja. Så, okej. Okay. All right. Hur vi gör det här nu? Jag tror det var... En? Okej, okay, speech. Hello. Ah, okej. Okay. Actions. Vehicle engine on. Nej, skitcoolt. Okej. Okay. Så man kan se så olika saker. What the devil? This isn't the prison mess hall. Not that you can tell. All right, taunt. Ja, vad heter jag? Warning. Nej, okej. Okay. Så, man kan säga hello. Thanks. Det gick inte heller, men tjockt. Det gick. All right. Så, det här är action. Så kan man stänga av motorn. Och sånt där. Det är rätt coolt. Okej, okay, men då stänger vi ner. Så jag tycker vi går runt och patrullerar här. Jag läste på det här dokumentet att... det ska vara helt de grejer som är liksom improved. Till exempel de här... vad heter det? Just det, när man arresterar, det kommer tydligen vara helt annorlunda. Med skillnad från LSPFR 1.0. Och då ska tydligen de här trafikstoppen också vara väldigt annorlunda. Så. Jag tror jag såg någon jävel där borta när han körde. Tror det var han. Jag tror han körde på rött alltså. Jag är också osäker så. Så vi stoppar nästa med här.
Wow. Okej, okay, de grabbar, det här är vårt första trafikstopp. Man kör mot rött. Ja, just det. Nu ska vi in på... Så ja. Kanske är vägsnummer. What the fuck? Ja, bra. Shit, de väjer. Coolt. Härligt. Han stannar lite, grabben. Han bara kör på här. Nej, jag ska komma ikapp honom. Kom igen, kom igen. Oh wait, är det, okej, okay, vi har pågående biljakt där borta. Wow, han blev överkörd. Nej. Vad fan gör han? Han skjuter på mina kollegor. Ja, okej, okay. Är nere. Vi måste fortsätta jaga, måste fortsätta. För jag tror det var en annan bil, va? Fortsätt på den här motorvägen nu. Suspect has escaped. Ah, det var synd. Alright. Men det här är skitcoolt. Okej, okay, så det verkar inte fungera. Så vi kollar här på lite. Kolla på lite fart. Oh, jävla, han kör fort. Så, okej, okay. Han stannar inte heller. Okej, okay. Jag vet inte, kanske, jag vet inte, vi åker in i stan igen, så får vi se hur det är där. Alright, så då är vi tillbaka in i stan, eller ja, in i stan och stan. Ska vi se här. Jävlar, det laggar. Jag får lite dålig FPS som säger så. Men vi stoppar den här, jag tror inte han blinkade, han gjorde det säkert, men... Okej, okay, okej, okay, han sa, if ready you can approach them on foot to continue. Okej. Okay. Okej, okay, okej. Okay. Vi tar... den tar vi, okej. Okay. Gå fram, approach the suspect. Tjena! Okej, okay, speech. Hello! Hello. Okej. Okay. Så det finns inte så mycket att göra än. Men, man kan... Okej, okay, det här är ändå rätt coolt. Men vi provar att... Så man kan med för böter och två, det är samma liksom saker, i alla fall. Så vi kan ask to leave vehicle, så kan vi se vad vi kan göra med henne där. Well, what the hell ever then? You socialists think that you can kill America, but you can't. Well, okay, hands up. Okej, okay, coolt. You socialist. Okej. Oh my god, coolt. Surrender, okej. Okay. Oh my god. Coolt. All right. Nej, grabbar. Flickor och pojkar, det här är något helt annorlunda. Det va? Set the suspect on ground. Vi gör det. Nej, okej. Okay. Nej, men gud vad coolt. Du menar att man kan ha alla olika... Okej, okay, men... Okej, okay, så man kan ha liksom flera olika människor här. Så vi har... Okej, okay, i alla fall. Det här kan ju vara bra, man kan sätta dem mer på golvet, säger. Så det kommer vara bra. Så om du följer efter mig... Ja, hoppa in. Okay. Hoppa in. Bra. Sen är den. Okej, okay, så. Till närmaste... Närmaste... Vad är det här? Point of interest, all right, i alla fall. Så, arrest. Så vi sticker dit, jag tror det var det närmaste. Vi kör prio 1 dit, tycker jag. Så, som för er som inte... Kanske lite förvirrade om det här. Så är det här, eller det här är liksom... G17 Media, de som gjorde LCP-affär till GTA 4. Det här är de som utvecklat det här. Det som jag spelade förut, där polismod 1.0c, det var någon individ som hade skapat det. Och det här är alltså det
de som skapar GTA 4 moddet då. Det är de som gjort det här. Så det här är ju, det här är ju, som sagt, så är det här väldigt tidigt liksom till the stage. Så det lär vara en hel del buggar och det lär inte vara, man kan inte göra så mycket än. Men i framtiden så kommer det ju, kommer man lätt kunna göra massa mer saker. Och ja, hittills är det ju hur coolt som helst. Så, vi kan, ska vi se, aldrig gjort det här förut. Eller ja, det är liksom min first impression, vad ska jag säga. Hur stoppar vi in henne i... Ah, okej. Okay. There we go. Dra ut den jäveln. Oj! Oh! Nej! Såg du? De sparkade. What the fuck? Han sparkade henne. Nice. All right. Well, well, well. Let's get out of here then. Vill inte vara här längre. Ja, ja. Okej. Oj gud, vilken fin bild det här var. All right, men en cool sak som är här rätt häftigt här, det är den här police backup. Och då kan man liksom bestämma om den ska köra prio 1 eller prio 2. Som här säger code 3, antar att det står för prio 1. Och då kan man liksom kalla in, okej, men är det så här bråttom, då kallar vi in liksom, okej, local SWAT team, new SWAT team, whatever, vad du nu vill ha. Eller om du vill ha prio 2, då är det bara liksom sirenen igång. Inte ljudet alls. Eller menar, då är det bara lamporna på och inte sirenerna. Och då kan man kalla den här. Och då kommer de där lite långsammare än prio 1, som har lite, som inte är så viktigt. Då kommer de, då kan man liksom göra så. Så det är lite coolt att man liksom kan variera sådär. Så det är rätt häftigt. Men alltså, jag vet, jag, alltså shit, jag tycker det är helt amazing. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag blir jättehypet för det här. Och sen när man kommer kunna modda olika bilar, som jag förhoppningsvis kommer kunna göra i framtiden, man kommer kunna göra det, det kommer liksom bara göra det ännu bättre än närvarande liksom. Och såklart så kommer ju LCP G17 Media, de kommer ju liksom fortsätta att utveckla det här. Som sagt, det här är ju liksom tidig alpha stage, man säger så. Det släpptes ju för, vad var det nu, 38 minuter sedan. Så ja, hypad eller? Nej, men ja, jag vet inte, jag kommer nog lira det här för fullt alltså. Så för er som vill ha det här, ni kan lika gärna liksom ladda ner det direkt. Mirror Park, Grand Theft Auto Mirror Park, det kör vi på. Så, ni kan lika gärna liksom ladda ner i beskrivningen under. Ska vi se här, hur kommer vi dit? De delar på sig. Okej, då åker vi efter en. Oj, jävlar, ursäkta mig. Han är mitt på vägen. Ja, okej. Hej grabbar, vi kör lite motortrafik här. Vi har tyvärr lite bråttom. Men okej. Så jag tänkte åka på honom istället. Fanns det här som verkar så still. I alla fall, då åker vi till nästa med. Okej, på den knappen tommen. Okej. Okej, så du, ska se, du verkar inte vara så farlig. Hur var det man gjorde nu? Ska vi se. Hello. Hello? Ja, nu dricker vi kaffe. Hej, tar du lugnt? Jag dricker kaffe här. Ser du inte det, eller? Stop drinking. Hey, nice, kaffe. Ah, bra, den lamrar, okej. Ja. Så, jag vet inte, du verkar inte vara så farlig. Men jag vill inte att du ska stå mitt på vägen här. Så. Så, hej då. Du, så där gör man det. Kod 4. Fortsätter vi. Härligt. Okej, jag måste bara reparera min bil här. Så. Men det här, jag vet inte, alltså det är...
det här är verkligen något jag längtar till på GTA 5 då. Så ni lär nog se det här rätt mycket nu. Förhoppningsvis då. Nu är det så att jag ska ju på konfirmationsläge nu på... vad är det? Nu nästa vecka. Så jag kommer ju inte vara hemma. Så jag kommer försöka spela in lite i tid. Så åtminstone kommer några... Åtminstone kommer tre videor nästa vecka. Även om... jag tror inte jag kommer vara hemma. Knappt vara hemma om man säger så. Men jag vill säga helt enkelt. Jag kanske är hemma jättemycket. Jag är faktiskt osäker. Wow. Så ja, vi får se hur det blir. Jag vill ha en... vad heter det? Sån här... God, vad heter det? Just det, en skottlossning för att avsluta avsnittet, så... Okej, då har vi någon som körde på rött här tydligen. Så vi tar honom. All right, så. Den här som jag körde på rött, så vi kommer göra någon böter. Hello? Ska vi ha en insult, eller? This isn't the prison mess hall. 20 000... Eller 200 dollar får du böter, om man säger så. Ja, skriver vi på här. Jag du har 30 dollar på dig, eller så... Tar domstolen hand... Nej! Ja, jag tror du skulle backa in min bil där. Bra jobbat. Hoppa in! Stänga av sirenen också. Medan vi åker. Så vi har inte fått någon skottlossning än. Well, vi kommer att se. Men som sagt så... Oj, här kan vi inte åka ner. Som sagt så... De här trafikstoppen, de verkar vara lite korta. Men i framtiden så kommer vi helt klart att komma såhär... körkort och sånt där. Och gick ut där. Man kommer ju kunna kolla körkort och sånt där, helt klart. Så jag ser verkligen upp fram emot framtida uppdateringar. Och om du vill faktiskt så... jag hade ju faktiskt en liten idé om att... wow! Det var biljakt där, tror jag. De kör snabbt i alla fall. Jag försöker jaga efter. Även om jag inte har blivit inkallad. Man kör vänster, va? Ja. Hör du deras sirener? Nu kör vi på er. Eller om han bara kör runt för det är kul. Kan ju vara en rejäl... Där är han. Kan man jaga efter? Kanske... Han kanske, är han efter något eller är han... Kör han bara för det är kul? Jag tror han kör bara för att det är kul. Nej, det måste vara för att han är kul. Okej, men då skiter vi i det. Fortsätt väl. Oj då, vad fan gör du? Nej, men vad kör du iväg för? Vad gör den här snubben framför mig? Det sitter ingen i den här. Driver du med mig? Oh, ja. Person for armed suspect. Okej. Okay. Så det här kommer vara lite... klicka på fel knapp. Så. Det kommer vara lite... Okej, så det är en biljakt. Med... Vad heter det? Gud. Är nu... tappar mina ord här. Vad heter det? Fan, vad heter det? Beväpnare heter det. Med beväpnare. Oj, jävlar! Okej. Så, för då var det. Måste fortsätta jaga. Tror han var rätt död. Local patrol unit. Okej, prova det. Vadå? Ja! Oh, där är de. Härligt. Jag är ensam.
ska se om vi kan bio någon som kommer här. De verkar ju helt klart ha. Oh shit. Det här, hur kommer det här gå? Jag måste ju skjuta från. Just det, just man kan ju vara man kan ju vara tjej också. Så det kommer jag vara helt va, i alla fall. Oh, hallå. Han kommer bli ihjälskjuten. Snummen kommer bli ihjälskjuten. Wow, wow, varför skjuter de bara? Oh my god, jag gjorde allting i en serieklock. Allt är mitt fel. Åh herregud, allt är mitt fel, förlåt. Men det här kommer ju aldrig gå. Okej, så vi dödar de två. Alltså det här kan vi också göra. Oj. Men kör då. Kan du ställa dig mitt på vägen, förstår du? Och grabbar, det är 10 här. Ni får inte köra snabbare än 10. Ja, förstår ni eller? Nej, men kan du ställa dig mitt på vägen? Wow. Nej, men herregud. Herregud grabbar, nu tar vi det lite lugnt här. Kan inte ställa in det för mer kaos än vad det redan är liksom. Och sen alltså, oh! Ut ur bilen! Okej, okay. Allt är avklarat, vi klarar det. Flytta på bilen bara. Vad fan? Vad gör ni? Ni skjuter oskyldiga människor. Jag tror inte ens att han var efterlyst. Men vad fan? Ja, okej. Okay. Ute i bilen här. Liken får vara kvar i bakluckan. Ja, yeah, okej. Okay. Grand Theft Auto. Vi kör på det. Försöker vi komma i kapp här. Los Santos. Oh, det är på flygplatsen också. Det blir inte funka. Nej, okej, okay, bra. Los Santos International, okej. Okay. Jag spelar ju på singleplayer just nu, så jag har inte låst upp så mycket. Alltså, jag måste ju laga min bil såklart. Så. Jävla klödder det. Jag tror jag måste stänga av den där native trainer. Måste kunna laga bilen på något annat sätt, tror jag. The suspect has escaped. Ah, jag hade inte ens chans att komma dit, men okej. Okay. Ah, whatever. Whatever you want it, dude. Åh, jävla hopp det där var. Det här är ju. Oj, vi har inte lite på något larm just nu, så jag kan ju bara ta det lugnt egentligen. Ha, hur går det för dig då, unga man? Ja, det verkar gå bra för dig. Okej. Okay. Du, jag såg precis dig köra över en människa. Oj, och du körde. Oj, okej, okay, och du körde precis ner en. Vad heter det? Sån här lyxstolpen. Nej, vad fan heter det? Oj, oj. You can order blips by activating signs behind it, ja? Yeah? Okej. Okay. Så, man kanske inte kan stoppa såna här stora saker. Bra, du körde precis på en annan människa här. Han verkar inte stanna här. Du. Jag tror inte jag hjälper, men. Ah, shit. Han springer iväg. Han kör iväg. Kom igen. Skynda. Du måste följa med. Nej. Och för dig. Oj. Serieklock. Kanske kör ner dit. Jag har ingen aning. Hej. Ja, okej, bra, vi tappar bort jäveln. Fan. Tappar alltid bort dem. All right, well, great. Great. Grace Anatomy. Va? Nej. Grace, great. Woo! Så det var det här för det här avsnittet. Tack så jättemycket för att ni kollade. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Och skriv gärna om ni vill att se mer det här. För det här är liksom det riktiga LSPR-affär som nu har kommit ut.
Jag hoppas ni gillar det här lika mycket som jag gjorde. Och absolut, vi hörs i nästa avsnitt. Ha det bra, hej!